Användargränssnittet i EU Taxi Admin består av en meny till vänster där alla organisationer du har tillgång till syns med sina respektive bokföringsår. Till höger finns huvudfönstret med flikar för de olika arbetsuppgifter som du kan utföra. Menyn till vänster kan göras smalare och bredare. Det går också att fälla in den så att man kan använda ytan på bildskärmen mer effektivt. I menyn väljer du vilken organisation och vilket bokföringsår som ska vara aktiva. Du kan också skapa nya organisationer och nya bokföringsår. För att skapa en ny organisation i systemet så klickar du på raden Skapa ny organisation i menyn. Det du får är en övningsorganisation som i ett senare steg kan uppgraderas till en standardorganisation. En övningsorganisation är gratis, men den kan inte kopplas till en riktig inbetalningskanal och den tas bort efter 6 månader om den inte har uppgraderats innan dess. När du klickar får du ett formulär i fönstret till höger där du fyller i organisationsnamn, organisationsnummer och e-postadress. Du kan också lägga till adress och telefon om du vill. Du kan också lägga in organisationens logotyp. Den används i webbutiken om du sätter upp en sån. Logotypen bör vara 200-250 bildpunkter hög och bredden bör inte vara mer än 600 bildpunkter, men den kan vara mycket mindre. Om du tänker uppgradera organisationen till en standardorganisation är det viktigt att alla uppgifter är riktiga, för det är de vi använder som underlag för fakturering och för beställning av OCR-koppling till plusgirot. När du är klar klickar du på knappen Skapa. Om det är första gången du skapar en organisation så bör du se videon Skapa verksamhetsår härnäst.